Thank you.
Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, very welcome to the Swedish Academy. My name is Mats Malm, I'm the permanent secretary of the Swedish Academy, and it is my very great pleasure to be able to introduce to you the Nobel lecture in literature by the laureate of 2023, Jon Fosse. Jon Fosse has been awarded the Nobel Prize for his innovative plays and prose which give a voice to the unsayable, för hans nyskapande dramatik och prosa som ger röst åt det osägbara. Jon Fosse will be delivering his Nobel lecture in Nynorsk, New Norwegian. You've been provided with Swedish and English translations. Excerpts from Jon Fosse's work will be read by Stina Ekblad. The music we get through Pontus Caron. Kära Jon Fosse, våra varmaste lyckönskningar till 2023 års Nobelpris i litteratur. Vi är så glada att ha dig här hos oss ikväll och få höra din Nobelföreläsning. Med det här ger jag dig ordet. Nobel Prize Laureate in Literature of 2023, Jon Fosse. Tøst språk. Da jeg gikk på ungdomsskolen, skjedde det brått. Læreren ba meg om å lese høyt, og som for ingen stad kom brått en redsle over meg, som helt overveldet meg. Jeg liksom forsvann inn i redsla, og var bare den. Jeg reiste meg og sprang ut av klasserommet. Jeg merker de store øyne til elevene og til lærerne følger meg ut av klasserommet. Etterpå frister jeg forklare den merkelige åtferden min med at jeg måtte på do. Jeg så nok på anleter til de som ble høyre på at de ikke trodde på meg, og vel helst tenkte at jeg hadde blitt sprø, ja, var i ferd med å bli galen. Denne redsla for høytlesing følgde meg videre. Etter hvert fikk jeg mot til å be lærerne om å late meg slippe lese, siden jeg var så redd for det. Somme trodde på meg og let meg slippe. Andre trodde at jeg på et eller annet vis drev gjøn med deg. Jeg lærte noe viktig om mennesket av denne rønsla. Og jeg lærte mangt annet. Ja, faktisk trolig også noe som gjør at jeg i dag kan lese høyt for en forsamling, og det nesten uten redsel. Hva var det jeg lærte? Det var på en måte som om redsla tok språket fra meg, og at jeg så å si måtte ta det tilbake. Og skulle jeg klare det, kunne jeg ikke gjøre det på andres vilkår, men på mine egne. Jeg begynte å skrive egne tekster, små dikt, små fortellinger, og jeg opplevde at å gjøre det ga meg trygghet, ga meg det motsatte av redsla. Jeg fant liksom en stad der inne i meg som var bare min, og for den staden kunne jeg skrive det som var bare mitt. Nå, kring 50 år senere, sitter jeg fremleis og skriver. Og jeg skriver fremleis for denne hemmelige staden inni meg. En stad jeg sant å si ikke vet så mye mer om
än att han finns. Den norske poeten Ola H. Hauge har skrevet et dikt der han jamfører det å dikte med å være barn og bygge løvhytter I skogen, og så kryper inn I deg, tenner stearinlys og sitter der og kjenner seg trygg I mørke høstkvelder. Jeg synes det et godt bilete på hvordan jeg også opplever det å skrive. Nå, som for 50 år, sier han. Og jeg lærte mer. Jeg lærte at det, I alle fall for meg, stor skillnad mellom det talte og det skrevne språket, eller mellom det talte og det litterære språket. Ofte det talte språket monologisk formidling av en budskap om at noe skal være slik eller slik, eller det retorisk formidling av en budskap med overtaling eller overtying. Det litterære språket aldri slik. Det formidler ikke. Det mening heller enn kommunikasjon. Det har sitt eget være. Og slik sett selvsagt all god dikting og all slags forkynning motsetnader. Anten forkynninger, religiøs eller politisk, eller hva det nå måtte være. Gjennom angsten for høytlesing gikk jeg så å si inn I den ensomme livet til det skrivende mennesket Og der har jeg aldri meg, sier han. Jeg har skrevet mye både prosa og dramatikk, Og det som særkjenner dramatikken jo at den skreven tale, der dialogen, samtalen, eller ofte freisnaden på samtale, og det som måtte finnes av monolog, alltid del av et dikta univers, del av noe som ikke formidler, men har sitt eget være som Og når det gjelder prosa, har Mikael Bakhtin rett I at selve utsegnsmåten, selve det å fortelle, har I seg to røster. For å forenkle litt, røster til den som fører ordet, den som skriver, og røster til den det blir fortalt om. Disse røstene blir ofte slik inn I hverandre, at det som umulig å si hvem som fører ordet. Det blir rett og slett en dobbel skriftrøst, og den selvsagt også del av det dikta universet av logikken I det. For hvert eneste diktverk jeg har skrevet så å si et eget fiktivt univers, en egen vær, en vær som ny for hvert stykke, for hver roman. Men også et godt dikt, for jeg har også skrevet en god del lyrikk, også sitt eget univers. Det relaterer hovedsakelig til seg selv. Og så kan den som leste komme inn I det universet diktet Ja, det mer en slags kommunion enn kommunikasjon. Sikkert I alle fall at jeg aldri har skrevet for å uttrykke meg selv, som det heter, heller for å komme meg bort fra meg selv. At jeg ender opp som dramatiker, ja, hva skal jeg vel si om det? Jeg skrev romaner og dikt, og ønskte ikke å skrive for teater, men gjorde det I sitt tid fordi jeg I en offentlig freisnad, finansiert freisnad på å få skrive mer ny norsk dramatikk, var tilboen en for meg, fattig forfatter som jeg var, god slump penger for å skrive åpninger
till ett stycke och ända upp med att skriva ett helt stycke, det första och framlägst mest spelte stycke mitt, någon kom till och komma. Det för första gången att skriva ett stycke var den största överraskningen i hela mitt författarliv. För både i prosa och i dikt är det frestat att skriva det som på vanligvis, på vanligt talt vis, inte kan sägas med ord. Slik det var sagt i grundgivningen då det var kungjort att jag skulle få Nobelprisen. Ja, nettopp. Det viktigaste i livet kan inte sägas. Värre skrivas, för nu och vriligt på en välkänd utstängd av jakt där idag. Jag frestar alltså la den tause talen komma till ordet. Och när jag skrev dramatik kunde jag nytta den tause talen togna på en helt annan måte än i prosa och dikt. Jag kunde bara skriva ordet pause. Ja, så var den tause talen där. Och i dramatiken min är ordet pause utan tvil det viktigaste och mest nytta ordet. Lång pause, kort pause eller bara pause. I dessa pauserna kan det vara så mycket eller så lite. Att något inte kan sägas, att något inte vill sägas. Eller att det bäst blir sagt med att inte säga något som helst. Likväl är jag rimligt säker på att det som mest talar genom pauserna är stilla. I prosan min har kanske alla repetitionerna en liknande funktion som pauserna i dramatiken. Eller jag tänker det väl kanske slik att medan de stycken är en tevst tale så är de romanerna ett tevst språk bak det skrevne språket. Och ska det skriva gott så må detta tevste språket också skrivas fram. Till dömes är det i septologien detta tevste språket för nu att ta ett par enkla, konkreta dömer som säger att den första asle och den andra asle gott kan vara den samma personen och att hela den långa romanen på runt 1200 sidor egentligen kanske bara är en framskrivning av ett utdrag nu. Men mest talar en tevst tale eller ett tevst språk för helskapen i ett verk. Anten det är en roman eller ett stycke eller en teaterproduktion så är det inte delarna i sig själv som är viktiga. Det är helskapen som också må vara i kvar minsta detalj. Eller kanske kan jag våga mig till att snacka om helskapens ond. En ond som talar liksom både närt och fjärnt. Och vad hör en då om en liten gott efter en höre stilla. Och slik det har blivit sagt så är det bara i stilla en kan höra Guds röst. Kanske det. För nu och komma mig att ända till jorden vill jag nämna något annat det att skriva för att teater gav mig. Det att skriva är en ensam ting, som sagt. Och ensamda är goden. Så länge vägen att ända till de andra är öppen, för att citera ett annat dikt av Olaf och Hauge. Och det som grep mig då jag för första gången såg något jag hade skrivit framför på en scen. Ja, det var nettopp det motsatte av ensam. Det var fällskap,
ja, å skape kunst gjennom å dele kunst. Og det ga meg en stor, glad tryggleik. Denne rønsla har følt meg senere, og har gjort at jeg med fred I sinnet ikke bare har holdt ut, men også hatt en slags glede selv av dårlige produksjoner av egne stykker. Teater jo egentlig en stor lytting. En instruktør må, eller bør I alle fall, lytte til teksten, slik skuespillerne lytter til den, og til hverandre, og til instruktøren, og slik publikum lytter til hele framsynningen. Og det å skrive for meg lytting. Når jeg skriver, tenker jeg aldri noe ut. Jeg planlegger ingenting. Jeg lytter meg fremover. Så skal jeg nytte en metafor for det å skrive, må det altså bli å lytte. Og dermed minner nesten selvsagt dikting om musikk. Og I sin tid, I tenåra, gikk jeg så å si direkte for bare å være opptøkken av musikk og til å skrive. Jeg sluttet faktisk helt både å spille selv og å lytte til musikk, og begynte å skrive. Og I skrivingen freistet jeg å skrive fram noe av det jeg opplevde da jeg spilte. Det gjorde jeg den gangen, og det gjør jeg fremleis. Noe annet, kanskje litt merkelig, at jeg alltid når jeg skriver en eller annen gang får en kjensle av at teksten alt ferdigskreven der ute en stad, ikke inni meg, og at det bare gjelder å skrive han ned før teksten forsvinner. Av og til kan jeg gjøre det uten å endre. Andre ganger må jeg liksom lete meg fram til den teksten med å skrive om, stryke med varsomt og freste fram til den alt ferdigskrevne teksten. Jeg, som ikke ville skrive for teater, enda opp med I omlag 15 år bare å gjøre det. Og stykket jeg skrev var til og med spilte, ja, etter hvert hadde vært en mengd produksjoner I mange land. Jeg skjønner det fremleis ikke. Livet ikke til å skjønne. Slik det heller ikke til å skjønne at jeg nå freister sier noe mer eller mindre forstandige ord om det å dikte I samband med at det blir tildelt Nobelprisen I litteratur. Og at jeg har blitt tildelt prisen har, så langt jeg skjønner, både med dramatikken og med prosen min å gjøre. Etter omtrent bare å ha skrevet dramatikk I mange år, kjentes det brått som at nok, ja, var mer enn nok, og jeg bestemte meg for helt å slutte å skrive dramatikk. Men det å skrive har nok blitt en vane jeg ikke kan klare meg uten. Kanskje kan en med Margrethe I Ras kalle det en sykdom. Så jeg bestemte meg for å gå attende til der jeg begynte. Til å skrive prosa og et og annet dikte, slik jeg hadde gjort I godt og vel et tiår før jeg debuterte som dramatiker. Og de siste 10-15 åra har jeg gjort det. Da jeg for alvor begynte å skrive prosa igjen, var jeg usikker på om fremleis fikk det til. Først skrev jeg trilogien og opplevde det som en stor stadfesting
på att jag hade något att komma med också som prosaist då jag fick Nordisk råds litteraturpris för den romanen. Därefter skrev jag septologin. Och under skrivningen av den upplevde jag några av mina lyckligaste stunder som författare. Som till dömes då den ene Asle finn den andra Asle liggande i snön och slik rädda livet hans. Eller slutten då den första Asle huvudpersonen lägger ut på sin sista resa i en båt, en kjark. Sammen med Åsleik, den beste og eneste vennen sin, for å feire jul sammen med søster til Åsleik. Jeg hadde ingen tanker om å skrive en lang roman, men romanen skrev seg så å si selv. Og det ble en lang roman, og mange strekk skrev jeg I så fin flyt at alt ble rett med det samme. Og det vel da jeg nærest det en kan kalle lykke. Hele septologien har I seg minninger om mye av det andre jeg har skrevet, men sett I et annet lys. At det ikke med et eneste punktum I hele den lange romanen ikke noe påfunn. Romanen skrev seg bare slik I en flyt av rørsle som ikke kravde punktum. I et intervju en gang I tida sa jeg at det å dikte var et slags bøn. Og jeg kjendes godt da jeg så det på trykk. Men noe senere la seg til stor trøst at Franz Kafka hadde sagt det samme, så kanskje likevel. De første bøkene mine fikk temmelig dårlig kritikk, og jeg bestemte meg for at jeg ikke skulle høre på kritikerne. Jeg skulle stole på meg selv og holde fast ved mitt. Og om jeg ikke det hadde gjort, ja, så hadde jeg sluttet å skrive etter at debutromanen Rødt svart kom ut for 40 år siden. Senere fikk jeg helst gode kritikker, og jeg begynte til og med å få priser. Og da mente jeg at det var viktig å holde fast ved den samme logikken. Om jeg ikke hadde hørt på de dårlige kritikkerne, så skulle jeg heller ikke la medgangen påvirke meg. Jeg skulle holde fast ved mitt, holde fram med mitt. Og det mener jeg at jeg har klart å gjøre, og jeg tror sant å si at jeg skal klare det selv etter å ha fått Nobelprisen. Da det ble kunngjort at jeg skulle få Nobelprisen I litteratur, fikk jeg en mengd e-poster og gratulasjoner. Det gledde meg selvsagt. De fleste hilsingene var nøkterne og glade, men somme skrev at de hadde skreket av glede, andre at de hadde tekket til tårene. Det rørte meg mye. Det flere selvmord I diktningen min, flere enn jeg liker å tenke på. Jeg har vært redd for at det slik kan ha vært med på å legitimere selvmord. Så det som rørte meg aller mest var de som I rene ord skrev at diktningen min rett og slett hadde reddet livet der. Jeg har for så vidt alltid visst at dikting kan redde liv. Kanskje har den til og med reddet mitt eie. Og om min dikting også kan hjelpe til med å redde andres liv, ja, så kan ingenting glede meg mer enn det.
Tack till Svenska Akademien för att ge mig Nobelprisen I litteratur och tack till Gud. Jag ska be att få läsa ur tre verk av Jon Fosse. Först ur pjäsen En sommars dag. Och jag stod där och jag kände att jag blev tommare och tommare. Att jag blev tom. Som regnet och mörkret, som vinden och träden, som sjön där ute. Nu var jag inte längre orolig. Nu var jag en stor, tom ro. Nu var jag ett mörker, ett svart mörker. Nu var jag ingenting. Och på samma gång kände jag att jag på något sätt lyste. Långt inne I mig från det tomma mörkret kände jag att det tomma mörkret lyste. Stilla. Utan att betyda något. Lyste mörkret där inifrån mig. Och jag stod där framför fönstret och min väninna stod där vid min sida och hon visste inte vad hon skulle säga. Hon stod där bara, kunde ju ingenting annat. Och tiden gick, men jag märkte ingenting av det. Jag stod där och såg ut på mörkret och regnet och så gick min väninna och satte sig ner. Men jag blev stående och jag såg mot vinden och regnet och mörkret. Och jag kände att mörkret var mitt ansikte. Jag vet inte hur länge jag stod där. Men jag stod och såg I det tomma mörkret mot regnet där ute. Och jag kände att jag inte kunde skiljas från mörkret. Och så öppnade jag fönstret och så kunde jag höra regnet och vinden så mycket tydligare. Och så kunde jag märka mörkret så mycket tydligare. Och så kunde jag höra vågorna slå. Vågorna som slog och slog. Och jag stod där, hörde vågorna slå och slå. Och jag kände hur vågorna slog igenom det regn och det mörker. Som nu var jag. Som nu skulle vara jag. För alltid skulle det vara jag. Nu skulle jag vara I det lysande mörkret. I de slående vågorna. Stod jag där och märkte. Och så hörde jag min väninna säga att jag inte skulle stå där och frysa. Jag skulle komma och sätta mig ner. Jag skulle stänga fönstret. Det blev så kallt, sa hon. Nästa stycke är ur septologin, ur Jag är en annan. Och här handlar det om Asle, tonårige Asle, som har bestämt sig för att sluta I rockbandet. Kan inte bara gå,
Du kan inte bara sluta, säger Geir. Jag slutar, säger Asle. Du slutar, säger Geir. Ja, säger Asle. Och det blir tyst en stund. Jag kan inte spela, säger han. Och ingen säger något. Och jag kommer aldrig att lyckas lära mig, säger han. Den enda som kan spela lite grann är du, Olve, säger Asle. Håll käften, säger Olve. Och hans knytnäve pekar fortfarande mot Asles ansikte. Och du, Asle, har lånat mig pengar till trumsättet, säger Terje. Hela bandet är ditt fel, säger han. För du har ingenting själv, säger Olve. Och föräldrarna dina ville inte heller hjälpa dig, säger han. De kunde inte, säger Terje. Det är för att far din inte jobbar det, säger Olve. Det är slöarslet, säger han. Han har knappt gjort ett dagsverk i hela sitt liv, säger Olve. Utom att knulla ungar på tanten, säger han. Och på andra manfolks kärringar, säger han. Fy fan, säger han. Han har knappt gjort ett dagsverk i hela sitt liv, säger Olve. Och så står de bara där allihop. Nu håller du käften, säger Terje. Och Asle säger att det finns många band där de bara är tre. Trummor, bas, gitarr. Och Gay säger att det finns såna band också. Men de flesta band har två gitarrister. Sologitarrist och kompgitarrist, säger han. En spelar komp och en spelar sologitarr, säger han. Och ibland spelar bägge två kompgitarr, säger Terje. Och i det här bandet är det jag som är sologitarrist, för det är bara jag som kan spela solon, som klarar av att lära mig solon, säger Olve. Och han säger att det är han som är vokalist, för att det bara är han som klarar av att lära sig låtarna, både melodierna och texterna, så utan honom hade det inte varit något band alls, säger Olve. Och det blir tyst. Jag försöker spela slagverk så gott jag kan, säger Terje. Ja, ja, säger Olve. Och han står fortfarande och håller knytnäven så att den pekar mot Asles ansikte. Och jag basgitarr, säger Geir. Ja, ja, säger Olve. Och han säger att vi har ju inte hållit på så länge, vi har just börjat, säger han. Jag gitter inte mer, säger Asle. Och Olves arm med knytnäven närmar sig Asles ansikte. Och så griper Terje tag i armen och han vränger den bakåt. Och Olve vrålar, vad fan är det du gör? Och han hoppar emot Terje som knuffar honom ifrån sig. Och så slår Olve med knytnäven mot Terje. Men han är mycket större och starkare och han tar tag i Olves näve och så slår Terje med stor kraft mot Olves ansikte. Och han ramlar baklänges och det blir tyst. Och Asle ser blod rinna ur Olves mun. Och han torkar sig om munnen och så för han upp en hand och känner efter i munnen och han säger: fan du, din jävel har slagit ut två framtänder, säger han. Och Olve reser sig upp. Och han gapar med den blodiga munnen och bägge framtänderna upp till i munnen är avslagna på mitten. Och så sticker Olve en hand in i munnen och han plockar ut de båda bitarna av de sönderslagna tänderna. Och Terje säger att det var inte meningen, han får be så mycket om ursäkt. Han skulle inte ha gjort det. Han blir bara så arg för att Olve pratade illa om far hans, säger Terje. Och ur morgon och kväll, slutet.
Där är du ju äntligen, Peter, säger Johannes. Och Peter rätar på sig. Nu måste du komma, Johannes, säger han. Ska vi inte gå in i ditt hus och klippa dig? Säger Johannes. Nej, nej, säger Peter. Jag trodde vi hade kommit överens om det, ja, säger Johannes. Nej, klippa mig kan du inte längre, Johannes, säger Peter. Och så för Peter upp sin ena hand och han för den rakt genom sitt hår som om det inte fanns något hår. Du förstår, säger Peter. Ja, jag vet inte jag, säger Johannes. Nu är du också död, Johannes, säger Peter. Och Johannes ser på Peter. Och det han nu säger är ju hemskt. Att han skulle vara död. Är jag död? Säger Johannes. Du är död nu. Du också, Johannes, säger Peter. Och eftersom jag har varit din bästa vän blev det så att jag skulle hjälpa dig över, säger han. Hjälpa mig över, säger Johannes och Peter nickar. Nu ligger du död hemma i ditt hus, du Johannes, säger Peter. Så det gör jag, säger Johannes. Ja, säger Peter. Kom nu Johannes, säger han. Och Johannes går bort till Peter. Och så börjar Johannes och Peter gå bort över vägen. Ska vi västerut till viken, säger Johannes. Ja, säger Peter. Vad ska vi göra där, säger Johannes. Nu ska vi resa bort, du och jag, säger Peter. Ja, säger Johannes. Vad ska vi? Ska vi? Kom nu Johannes, säger han. Och Johannes går bort till Peter. Och så säger Peter, vi ska gå i min båt och så ska vi resa någon annanstans. Ja, du får bestämma det du, säger Johannes. Jag måste väl det, ja, säger Peter. Och Johannes tänker att, vad är nu det här? Nej, det här förstår han sig inte på. För har han inte varit tillsammans med Peter idag och vitchat krabbtinor? Och har de inte också farit in till stan och lagt till vid kajen där för att försöka få krabban såld? Men de fick inte krabban såld. De blev bara av med en plastpåse full av krabba som Peter gav till gamla fröken Pettersen. Eller Peter lämnade kvar den till henne på kajen. Och efter ett tag kom hon ju och hämtade plastpåsen. Strax efter det att de hade bestämt sig för att fara hem igen kom ju gamla fröken Pettersen. Allt detta har ju hänt. Och nu skulle han vara död. Nu är du också död. Du, Johannes, säger Peter. I morse dog du, säger han. Och eftersom jag har varit din bästa vän så blev jag skickad för att hämta dig, säger han. Men varför fiskade vi krabba, säger Johannes. Du måste vänja dig av med livet. Något måste vi ju göra, säger Peter. Är det så det är? Säger Johannes. Så är det, säger Peter. Och de tar av till höger och börjar gå ner för den igenvuxna vägen mot viken. Men jag kan ju se dig, säger Johannes. Jag fick tillbaka lite kropp så att jag skulle kunna hämta dig,
säger Peter. Men nu ska vi två gå i båten och så ska vi fara, säger han. Vart ska vi fara, säger Johannes. Nej, nu frågar du som om du fortfarande var vid liv, säger Peter. Inte till någon plats, säger Johannes. Nej, dit vi nu ska, det är inte någon plats och därför har den heller inte något namn, säger Peter. Är det farligt, säger Johannes. Farligt? Nej, säger Peter. Farligt är ett ord. Det finns inga ord där, säger Peter. Gör det ont, säger Johannes. Det finns inte kroppar där, så ont finns inte, säger Peter. Men själen, gör det ont i själen där, säger Johannes. Det finns inte du och jag där, säger Peter. Är det gott att vara där, säger Johannes. Det är varken gott eller ont, men stort och lugnt och lite darrande och ljust, om jag nu ska säga det med ord som inte säger så mycket, säger Peter. Och Johannes ser på Peter och han ser att Peter ler bakom det gråa håret som nu har blivit ännu längre. Långt ner över axlarna når nu Peters hår och nu har det blivit tjockt och friskt och det är som om ett gyllene ljus skimrar kring hans huvud. Ja, du Peter, säger Johannes. Och Peter och Johannes går bredvid varandra ner mot viken och så plötsligt, utan att de har gått ombord i Peters båt, är de bara ombord i hans båt och så, lika plötsligt, är de på väg ut ur viken. Nu ska du inte se dig om, Johannes, säger Peter. Nu ska du bara se på himlen och lyssna på vågorna, säger han. Du hör inte längre dunket från motorn. Gör du det? Säger han. Nej, säger Johannes. Och du fryser inte längre? Säger han. Nej, säger Johannes. Och inte är du rädd heller? Säger Peter. Nej, säger Peter. Men Erna, är hon där? Säger Johannes. Allt du håller av är där. Allt du inte tycker om är inte där, säger Peter. Så min syster Magda är också där, säger Johannes. Ja då, säger Peter. Trots att hon dog innan hon blev vuxen, säger Johannes. Ja, så är det, säger Peter. Ja då, säger Peter. Och Johannes ser upp och han ser att Peters båt har satt kurs rakt ut mot det öppna havet i väster. Kan vi fara rakt ut i havet? Det blåser ju och stormar, säger Johannes. Det kan vi, säger Peter. Och Johannes ser att de nu närmar sig Storskär och Lillskär. Och aldrig tidigare har väl Johannes vågat sig västerut i havet i ett sånt väder. För det blåser och vågorna går höga. Och Peters båt rullar upp och ner i vågorna. Och så är det inte längre Peters båt de sitter i. Men i en båt är det. Och på havet är de. Och himmel och hav är som ett och detsamma. Och sjö och skyar och vind är som ett och detsamma. Och så är allt som vatten och ljus i ett och detsamma.
Och det är ju Erna. Och hennes ögon lyser. Och ljuset från hennes ögon är också som allt det andra. Och så syns inte Peter längre. Ja, nu är vi på väg, säger Peter. Och både Peter och han själv är sig själva och samtidigt inte. Allt är ett och samtidigt olika. Det är ett och ändå precis det det är. Allt är skilt och utan skillnad. Och allt är lugnt. Och Johannes vänder sig om. Och långt där nere, långt, långt under honom, ser han att Signe står. Kära Signe, där nere, långt där nere, står kära yngsta dottern Signe. Och Johannes fylls av sådan kärlek till Signe, där hon står med sin yngsta dotter, lilla Magda, i handen. Och runt Signe står alla hans andra barn, och alla barnbarnen och grannar, och kära bekanta. Och prästen står där, och så tar prästen upp lite jord. Och Johannes ser Signes ögon, och i dem är också det ljus han såg i Ärnas ögon. Och han ser allt mörkret och allt det hemska som där nere är. Och han, det är hemskt där nere, säger Johannes. Nu ska orden försvinna, säger Peter. Och Peter är så bestämd på rösten. Och Signe ser prästen kasta jord på Johannes kista. Hon tänker att du var då något alldeles speciellt, du käre far Johannes. Sär och egen det var du, men god också. Och tungt hade du det. Jag vet det. Kräktes varje morgon när du steg upp, men god det var du. Tänker Signe. Hon ser upp. Och hon ser vita moln på himlen. Och hon ser havet så lugnt idag. Lysa blått. Och Signe tänker att du, far Johannes. Du, far Johannes.
Thank you. Thank you, Jon Fosse, Nobel Prize laureate in literature of 2023. Thank you, Stina Ekblad. Thank you, Pontus Caron. Thanks also to translators who are always due thanks. The pieces that were read to us were translated by Lars Andersson, Urban Andersson, and Svante Aulis Lövenborg. Thank you, dear audience, excellencies, colleagues, ladies and gentlemen. Thank you for being with us today.